Det här är en av de absolut finaste pjäserna som finns. Det ska bli spännande att se. Vi är en liten samling här som ska poängsätta. Ja, det här tror jag blir 5+. Innan vi har startat det. Och nu börjar det komma upp. Oj, oj, oj. Olika färger här. Oj, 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 oj.